Tack så mycket. Tack så mycket och tack så mycket för inbjudan. Jättetrevligt att vara här idag och prata, diskutera med er den här frågan. Vad kan vi göra att hålla hjärnan frisk hela livet? Hjärnan är ju en fantastisk struktur och organ. Mycket komplicerad, mycket komplex, ett mysterium. Och hjärnan styr, vi kan säga, hela kroppen. Våra tankar, känslor, laga minnet. Och det är det som jag ska fokusera mest idag. Minnet och kognition. Kan vi göra någonting att förebygga minnesproblem, glömska och demens? Jag kommer prata lite grann om nya forskningsresultat kring risk- och friskfaktorer för minnesproblem och demens. Och sen från nya kliniska studier, vad ska vi göra att inte få minnesproblem? Och där kommer jag presentera det här fingerstudien. Och sen också lite grann framtida visioner, vad har vi planerat att göra i vår forskning? Vi vet att folk lever längre och längre idag. Men frågan är dagens äldre friskare? Hur många av er tror att, eller tycker att dagens äldre är friskare jämfört med förr i tiden? Ganska många, 60% skulle jag säga. Och svaret är man kan säga både ja och nej. Så alla har rätt. Det finns nämligen rapporter att 80 är den nya 60. Dagens 80-åringar lever i alla fall så som 60-åringar förr i tiden. Funktionsnivå, hur man upplever sin hälsa är bättre idag. Men vår forskning, till exempel från Karolinska institutet, har visat att kroniska sjukdomar har nödvändigtvis inte minskat. De finns där. Och speciellt hjärnans sjukdomar är där. Hjärnan är tyvärr ofta den svagaste länken när vi blir äldre. Och det är åldrande relaterade processer som påverkar hjärnan. Många kroniska sjukdomar och speciellt också om man måste använda många läkemedel samtidigt, så kallat polyfarmaci. Och sen har vi alla hjärnans sjukdomar. Hög ålder är fortfarande den viktigaste, starkaste riskfaktorn för demens och minnesproblem. När vi blir äldre ökar risken för demens, som ni kan se i den här bilden. När man är över 90 år, då är det nästan 40% som har demens och mer än 60% som har någon typ av kognitiv svikt. Så bland de allra äldsta är kognitiva problem mycket vanligare än cancer och hjärtsjukdomar tillsammans. Och vi vet också att den här äldsta segmenten i befolkningen ökar väldigt snabbt idag. Så jag tror att alla vi kan vara överens att minnesproblem och demens är en stor utmaning i ett åldrande samhälle. Var tredje sekund någon i världen får en demensdiagnos. I hela världen har vi idag ungefär 47 miljoner personer med demens. I Sverige ungefär 160 000. Och minst lika många som har lindrig kognitiv svikt. Och om man tänker framtiden, 2030, då har man räknat att ungefär en fördubbling. 2050, mer än tredubbling. Vad tror ni? Är vi klara för den här utmaningen? Nej, inte riktigt. Och vi vet att demens och Alzheimer orsakar mycket lidande för patienten, anhöriga. Men det är också en mycket kostsam sjukdom. Kostnader för hela samhället är ungefär 63 miljarder varje år. Och därför är det inte kanske så konstigt att demens och minnesproblem har fått mycket uppmärksamhet från flera höga instanser. Till exempel G8-länderna och WHO har sagt att demens borde få det högsta prioritet i hela samhället.
Och man har också sagt att framför allt förebyggande åtgärder borde prioriteras. Därför att det kan vara en möjlighet att minska demensepidemi. Och samtidigt har man konstaterat att hitta bättre läkemedel mot Alzheimer har varit större utmaning vad vi har tänkt. Och om vi vill lyckas här, vi måste ha mer forskning. Vi kanske måste ha mer innovativ forskning och mer samarbete mellan olika aktörer. Det är bra säkert att påminna oss när vi pratar om demens. Vi pratar om ett syndrom. Det är ett samlingsnamn för en rad symptom som orsakas av olika hjärnskador och leder till försämrad kognition. Bakom demens finns många olika sjukdomar. Alzheimers sjukdom är den vanligaste. Ungefär 60-70% av alla som har demens har Alzheimers sjukdom. Professor Agneta Nordberg kommer berätta mer idag om diagnostik. Hur kan vi konstatera att någon har Alzheimers sjukdom? Men det finns också andra demensformer. Vaskulär demens är den näst vanligaste. Ungefär 20-25% av alla som har demens har vaskulär demens. Och sen har vi till exempel Lewy-body-demens, frontotemporal demens, Parkinson-demens. Och det är ganska vanligt, framförallt hos de äldre personerna, att man har så kallad blanddemens. Man kan ha både Alzheimer-förändringar och vaskulära förändringar. Men idag när jag pratar om förebyggande, jag pratar mest om demenssyndromet, Alzheimer och vaskulär demens och man kan också säga blanddemens. Vi vet fortfarande inte så mycket om förebyggande åtgärder mot de andra lite mer ovanliga demensformer. Ja, vad tror ni sen? Kan vi göra någonting att förebygga demens och Alzheimer? Kanske. När jag började min forskning snart 20 år sen, då var det bara hög ålder och genetiska riskfaktorer som var bakom demens, som var de etablerade riskfaktorerna. Och det skapade ganska fatalistiskt bild för demens. Det fanns inte så mycket vi kunde göra själva. Men nu, tack vare fantastiska nordiska befolkningsbaserade studier, vi har kunnat konstatera att det finns många risk- och friskfaktorer för demens som går att behandla eller modifiera. Det finns till exempel vaskulära blodkärlrelaterade faktorer som högt blodtryck, kolesterol, diabetes. Det finns livsstilsrelaterade faktorer och det finns skyddande faktorer som fysiska, mentala och sociala aktiviteter. Och det har skapat mycket mer optimistisk bild. Vi har möjligheter att försöka minska risken i alla fall, eller hur? Och en sak också är viktig. Vi vet nu att den här processen som leder till Alzheimers sjukdom kan börja mycket tidigt. Kanske 20 år innan man får demensdiagnos. Och därför jag brukar säga att det är aldrig för tidigt att börja förebygga demens. Vi har fokuserat ganska mycket nu sista tiden om sociala och psykologiska riskfaktorer för demens. Det är ett område där jag tycker att vi inte har kanske gett så mycket uppmärksamhet tidigare. Och vår forskning har visat att faktorer som ensamstående, vara enka eller enkling, känna sig ensam, hopplöshet, men även stress och sömnstörningar är kopplade med ökad risk för minnesproblem och demens. Och framförallt om man har både att man är ensamstående och känner sig ensam, eller att man har blivit änka eller änkling och känner att livet är hopplöst, då ökar risken för demens ganska markant, som den här bilden i mitten visar. Och vår ny forskning har också visat att stress, speciellt arbetsrelaterad stress, ökar risken för demens. Om man hela tiden upplever att
Man måste anstränga sig maximalt. Man hinner inte göra sina arbetsuppgifter och man kan inte kontrollera sin arbetssituation. Då verkar risken för demens och Alzheimer öka ganska mycket. Och jag tror att vi kanske borde forska mer dessa faktorer och hitta också metoder att identifiera dessa riskpersonerna i tid och ge interventioner för dem. Ja, nästa fråga är hur mycket kan vi förebygga Alzheimer? Är det 90%, 10%, 50%? Vad tror ni? 40? Ja. Ingen vet för säkert därför att det finns så många olika sätt att räkna detta. Men en av de nyaste studierna har visat att minst 30% av Alzheimer är relaterat till dessa faktorer som går att påverka. Diabetes, högt blodtryck i medelålder, fetma i medelålder, fysisk inaktivitet, depression, rökning och lågutbildning. Och 30% är ganska mycket. Förstås vi kan tänka att vi kan inte säkert ta bort alla riskfaktorer från samhället. Det kommer inte hända. Men om vi skulle ens kunna minska dessa riskfaktorer 10% per decennium skulle antalet Alzheimer-patienter minska med 10% till 2050. Och om vi skulle kunna minska dessa riskfaktorer 20% per decennium skulle antalet patienter minska med 15%. Och det skulle vara 16 miljoner mindre Alzheimer i hela världen. Så vi behöver inte alltid helt och hållet förebygga, men vi kan ens försöka försena debuten av demens. Det som vi har saknat hittills är bevis från randomiserade studier. Varför det är viktigt är därför att det är det starkaste beviset vi kan få att någon typ av åtgärd är effektiv. Och i randomiserad studie vi har en grupp som får någon typ av åtgärd eller behandling och sen har vi så kallad kontrollgrupp. Och det har varit svårt vad det gäller Alzheimer att få positiva resultat från randomiserade studier. Och därför jag är så glad att vi har fingerstudie, samarbete mellan Sverige och Finland. Världens första randomiserad studie som har visat att livsstilsinterventionerna kan minska risken för minnesproblem. I den här studien vi försökte inkludera flera olika åtgärder samtidigt. Vi hade kostrådgivning, fysisk aktivitet, kognitiva och sociala aktiviteter och vi försökte kontrollera alla olika vaskulära riskfaktorer. I den här bilden ser ni lite närmare vad vi gjorde i fingerstudien. Vi hade kostrådgivning, det var en dietist som hjälpte till, både gruppsessioner och individuella sessioner. Fysisk aktivitet, där var det träning på gymmet, aerobisk träning och även balansträning. Det fanns kognitiv träning med databaserat träningsprogram och sen hantera alla vaskulära riskfaktorer. Och sen hade vi en kontrollgrupp som fick vanlig råd. Totalt för 2 år, 1260 personer och personerna var mellan 60 till 77 år. De hade ökad risk för demens men de hade inte än några tydliga minnesproblem. Här ser ni en bild från fingerinterventionen. Feedback har varit mycket positiv och speciellt den här att de tränade i en grupp. Jag tror att de fick lite social stimulans och även extra motivation när de tränade tillsammans. Bortfall var bara 12% efter 2 år och väldigt få biverkningar. Den vanligaste var lite muskelsmärta efter träningen som man kan tänka sig att det hör till. Och resultat. Vi var väldigt glada att se att den här typen av livsstilsintervention hade tydliga effekter på minnet och kognition. Här ser ni resultat efter 2 år. Blåa är den här kontrollgruppen och röda är interventionsgruppen. Och båda grupperna blev bättre.
Men interventionsgruppen blev mycket bättre. Förbättringen var 25% mer i den gruppen som fick den här intensiva livsstilsinterventionen. Och det var också spännande att vi såg samma resultat för olika kognitiva förmågor. Exekutiv funktion, att det här att planera olika aktiviteter, då var det 83% mer förbättring i interventionsgruppen. Bearbetningshastighet, hur snabbt vi kan göra olika uppgifter, 150% mer förbättring. Och minnet, speciellt mer komplexa minnesuppgifter, 40% mer förbättring. Och vi kunde också se att den här kontrollgruppen hade 30% ökad risk för kognitiv svikt, kognitiv försämring. Och intressant, helt nya resultat som vi inte har publicerat än, var att de personerna som hade genetisk ökad risk, APOE4-genotyp, verkade få extra nytta. Lite mer tydliga resultat hos de personerna, vilket är igen väldigt positiv fynd. Och också igen nya resultat som vi inte har publicerat visar att de här effekterna är inte bara för kognition, men även funktionsnivå och livskvalitet var bättre i den gruppen som fick den här intensiva interventionen. Och förstås, vi har tänkt varför fingerstudien var så positiv. Och vi har börjat lista lite olika faktorer, vad är bakom detta. Och som jag redan nämnde, säkert den här att man gjorde aktivitet i gruppen, man inkluderade andra, var en av de viktiga faktorerna. Men det är också den här att hitta egen motivation, vad vill jag göra? Och få lite individuellt anpassade konkreta råd verkar det vara viktigt. Slutligen bara några ord om framtiden. Vad har vi planerat att göra nu? Vi behöver fortfarande mycket mer forskning och framförallt större studier. Jag skulle också gärna vilja se mer individanpassade interventioner, innovation och implementering av de resultat som redan finns. I Europa det finns också två andra studier som liknar finger, multidomäna livsstilsinterventioner. Prediver-studie i Holland och MAPT-studie i Frankrike. De två studierna har nyligen publicerat sina resultat och tyvärr resultaten var inte lika positiva vad vi hade i finger. Och därför vi har nu skapat ett samarbete med de två andra studierna som heter European Dementia Prevention Initiative. Och vi har skapat ett plattform att pula ihop all data från de tre stora studier, totalt 6000 personer. Och det är ett bra sätt att försöka förstå varför är de här resultat lite olika. Vad är det bästa sättet att förebygga? Och redan nu har vi märkt att de två andra studier var inte lika intensiva jämfört med fingerstudien. Fingerinterventionen var mer effektiv jämfört med de två studierna. Så kanske vi måste ha ganska intensiv intervention att få effekterna i hjärnan. Ett annat område som vi jobbar med är frågan, kan vi använda dagens teknologi och teknik att sprida kunskap om livsstilsinterventionerna till större befolkningsgrupper? Och där har vi börjat en ny studie. Där har vi skapat en internetplattform med lättillgängligt stöd från en sjuksköterska eller coach. Och syftet är att motivera och stödja livsstilsändringarna. Väldigt spännande och vi får se hur den här typen av intervention fungerar. Och sista exempel som jag har är en studie som jag leder, igen ett europeisk studie, och den här studien heter MindAD. Och där fokuserar vi på personerna, patienterna som redan har lindrig Alzheimer.
Och jag tror att det är en viktig grupp, därför att där saknar vi idag effektiva, evidensbaserade behandlingsstrategier. I MindAD vi försöker anpassa fingerprotokollet, livsstilsförändringarna, till de patienterna som har lindrig Alzheimer. Och det här innovativa i MindAD-studien är att vi försöker hitta personerna som har Alzheimer mycket tidigt. Vi använder nya biomarkörer, hjärnavbildning och likvorbiomarkören. Och det andra innovativa delen är att vi försöker kombinera för första gången livsstilsintervention med mer farmakologiska interventioner. Vi använder en näringsdryck att se om vi får ännu bättre effekt när vi har både livsstil och näringsdryck. Och behovet för den här typen av studien är stor. Som jag nämnde i början, det har varit svårt tyvärr att hitta bättre läkemedel mot Alzheimer. Här ser ni alla läkemedelsstudier som nu är aktiva idag. Vi har 15 studier pågående i min klinik. Mycket av de studierna fokuserar på beta-amyloidproteinet, det här vaccinationsstudiet, alla röda prickar. Men det finns tack och lov även andra läkemedelskandidater, till exempel mot tauprotein, allt som är plottar. Och om man ändå räknar tillsammans så senaste 20 åren vi har haft mer än 200 negativa läkemedelsstudier. Och därför många har börjat ifrågasätta det här med beta-amyloid. Har vi fokuserat för mycket på beta-amyloid vaccinationsstudier? Och därför jag tycker det är positivt att det finns nu lite andra läkemedelskandidater också. Och det andra sak som jag tror är viktigt här är att i alla nya läkemedelsstudier vi börjar studierna mycket tidigare, innan hjärnskadan har hunnit bli så avancerad. Jag leder en stor konsortia där syftet är att börja alla nya läkemedelsstudier så tidigt som möjligt. Och också använda en ny forskningsdesign så att vi inte behöver vänta så många år att få fram om någon läkemedel är effektiv. Så att jag vågar vara lite optimistisk även här att framöver vi kan även få bättre läkemedel mot Alzheimer. Sammanfattningsvis, jag skulle vilja säga att det finns hopp. Vi kan göra mycket för vår hjärna. Och viktigt är säkert att försöka börja så tidigt som möjligt. Vi har nu för första gången evidensbaserat stöd att livsstilsförändringarna har bra effekter för hjärnan. Och jag skulle gärna vilja se att vi börjar implementera mer dessa forskningsfund. Och vad det gäller framtid, som jag nämnde, vi behöver fortfarande ha mycket mer forskning. Och här skulle jag gärna vilja se mer, större forskning, mer samarbete och kombinera som sagt farmakologiska och icke-farmakologiska interventioner och använda mer ny teknik. Och sist, men inte det är en av de viktigaste punkterna, det är aldrig för sent. Hälsosam livsstil är viktigt även om man redan har minnesproblem. Slutligen jag vill tacka alla mina kollegor. Jag har inte gjort alla de här studierna ensam. Och sen vill jag tacka Hjärnfonden och alla andra organisationer som har gett stöd för vår forskning. Tack så mycket. Jag känner mig som påskharen här idag. Jag vet inte varför. Varsågod, Mia. Tack så mycket. Och sen ska du få det här vackra ägget också, för det är ju snart påsk. Tack så mycket. Du, jag tänkte på, du har ju två små pojkar. Och du sa till mig i telefon, jag ränner runt efter dem så jag behöver inte så mycket gympa. Nej. Men du går med fyra tjejer och spelar tennis då och då.
Och då undrar jag för hjärnan, hur viktigt är det att ha kul? Jag tror att det är jätteviktigt. Man ska kombinera helst lite fysiskt, mentalt och socialt. Och därför vill jag spela tennis med mina väninnor. Då vi spelar inte hela tiden, vi pratar också ganska mycket. Men det är roligt. Men det är Mia, allvarligt talat. Ja. Det ligger ju allvar bakom det du säger. Det där är ju jätteviktigt. Ja. Att gå och ta en fikastund tillsammans med kompisarna. Ja. Det visar ju forskningen på att man jobbar bättre, man mår bättre. Du, jag tänker på de här små pojkarna då. Hur håller de igång dig? Hur håller de igång mamma? Mycket. De är 5 och 7 år. Så jag behöver inte tänka så jättemycket annat typ av träning. Så det blir fotboll, det blir allt möjligt aktivitet hemma. Ja. Och också inte tänka på jobbet då när jag är med då. För där har du något jätteviktigt som jag tror på också. Att jobba när man jobbar, springa när man ska springa, men man måste också ha pauser emellan. Det pratade du om en del. Varför är det så viktigt? När vi nu alltid sett aktivering är viktigt, vi ska göra så mycket, vi ska vara online 24/7, men hjärnan behöver också pauser, hjärnan behöver också vila. Lagom är bäst där, tror jag. Det blir lätt för mycket. Men i Finland är ni ju duktiga på att sitta i bastun och ta det lugnt ibland. Är vi svenskar lite för dåliga på det här att faktiskt ha pauser? Vi ska liksom småspringa hela tiden för att visa att vi är upptagna. Nej, men jag skulle säga mer så att nu för tiden det har blivit mer så att man måste vara aktiv hela tiden. Mm. Även på jobbet och det är e-mail och mobbing. Så jag tror att vi måste bli bättre att sätta gränser. Mm. Och just att hjärnan behöver också vila, som forskningen visade. Om det är för mycket hela tiden, då mår man inte bra. Mm. Du, där är jag väldigt nyfiken på dig. Det här ständiga uppkopplingen. Vi är uppkopplade nu via sociala medier. Men att också kunna stänga av ibland, hur viktigt är det? Det är jätteviktigt och det är också svårt. Därför att vi vill vara effektiva. Men forskningen har visat att effektivitet, hur man jobbar, det går ju ner om man inte, om hjärnan inte får vila. Så att jag skulle rekommendera att jobba när man jobbar, men sen bestämma, nu har jag en paus. Mm. Till sist då, Mia. Jag tänker på det här att också ha roligt, det är betydelsefullt. Men också att det aldrig är för sent. För det var det mottot du ville skicka med mig när jag skulle ta det här jobbet idag. Det är aldrig för sent. Hur mycket kan man göra även om man tror att det är kört, så att säga? Man kan göra mycket. Och som fingerstudien också visade, även de allra äldsta 77 plus, de fick lika bra effekt av interventionen. Och det är inte bara minnet, men även livskvalitet, funktionsnivå. Och det är också väldigt viktigt. Mm. Huvudpejve säger jag. Tack så mycket. Tack för att du kom. Tack så mycket. Ge en applåd. Tack. Tack Mia. Tack så mycket. Jättefint.